Ja, hej och välkomna allihopa. Jag heter David Ammer, alias Cocktailkungen. Och idag befinner vi oss på Kebnekaises topp, 2200 meter ovanför havet. Och idag så ska vi lära oss att blanda en klassisk margarita. Och då är det så att jag har förberett en flaska Garcia Limon, som är en flaska fantastisk tequila smaksatt med limoncitos, vilket är små mexikanska citrusfrukter. Så att, då har jag helt enkelt blandat limejuice, Cointreau och Garcia och lite en aning socker i den här. Och då är det då, får man blanda ihop det då och skaka. Men nu får vi göra en liten snabb variant då, så då skakar vi den här ordentligt. Och så häller vi upp margaritan. Då har vi en klassisk margarita. Sen går det att göra en variant på den här, och det är att man gör en så kallad frozen margarita. Kanske ni har hört talas om. Då har man i en massa is. Oj, så. Lätt hänt. Så. Då har vi gjort en frozen margarita här. Så att, skål för er allihopa där hemma och lycka till! Det kommer vi behöva, jag vet inte om vi ska ta oss ner nu. Skål! Härligt! Måste vi ta av linsskyddet? Smakar bra eller? Ja, så då blir det ju... Efter 8 timmar! 8 timmar på toppen! Okej, okay. Den här tillägnar vi till alla brats, det här inslaget. Vi har ju pratat om det här med vaskning i föregående program. Och för er som kanske har missat och inte vet vad begreppet vaskning är då, så tänkte jag att vi kan förevisa det när vi ändå är här uppe på Kebnekaise. Och då, idag ska vi då vaska, vissa tycker att det är kul att vaska champagne, och andra kanske vill vaska en öl då, som inte har lika mycket, lika gott ställt. Men vi har valt att vaska en flaska päronkonjak idag. Santé. Och det är en likör gjord på päronkonjak då. Så att då gör man så att man tar av korken då. Sen kan man ju smaka. Så att den smakar bra. Kan du också smaka av den så att den smakar bra. Kan jag också få smaka lite. Nu är kameramannen inne här då, stillbildskameramannen. Och sen tar man då helt enkelt flaskan i ett stadigt grepp. Och så häller man ut den. Något. Ja, det är mer. Det fan, de vet här inne. Det tog 14 för oss. Den här, en som jobbade här hade sprungit på 3.44. Det hade varit gott med en fråga som var vätskesystemet. Nu befinner vi oss här vid Kebnekaises fjällstation. Det regnar så inåt helvete. Om ni pekar kameran utåt genom myggnätet här, så kommer ni få se Jung och Amers basecamp. Består av ringponchos och svarta sopsäckar. Tack och godnatt. Det varit en fruktansvärt framgångsrik dag för Team Extremo. Good morning. Fy fan, alltså, vilken jävla tur att vi hade med. Dagen efter. Ja. Spöregnat. Ja, fy fan. Nu har vi suttit och skrattat åt alla som ska gå upp. Ja, jag gjort det morse. Han är i gänget. Han är i gänget, visst. Ja. Det här är ju sju uppåt. Har jobbat länge sånt där? Ja. Får jag fråga om guiden? Ja. Då är det dags att gå och knoppa sig. Klockan är 12:30. Solen börjar inte gå upp och den börjar inte gå ner. Den är uppe. För länge sedan, det var typ
Solen gick väl upp för en, ja, 7 veckor sedan kanske. Kebnekaise internationella flygplats. Nu är vi i terminal 3 på Kebnekaise International. Jag har precis gått igenom säkerhetskontrollen. Nu kommer vår skjuts. Nu kommer skjutsen. Nu kommer nästa gäng som här som är in med de lurade. Ja. De ska alltså nu gå 19 kilometer till Mordor. Till Mordor. På det vi har blandat och lagat upp kommer ni kunna se på vår hemsida.